Upplyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Vi läser från Lukas evangeliets andra kapitel. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem som han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: "Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta." De skyndade sig iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Idag på juldagen firar vi Jesu historiska födelsen som hände för över 2000 år sedan. Vi blir påminna om att hans ankomst till vår motsägelsefulla värld var ett stort mysterium. Och vi riktar därför våra blickar och tankar till Betlehem, där Guds son, himmelens konung, lämnar sin makt och härlighet för att födas som ett fattigt barn i ett stall. Det gör oss att fundera på hur av alla platser i Jerusalem eller i världen blir han född i ett stall. Vi ser hur den goda nyheten från ängeln på den första julnatten är ämnat till de fattiga bland andra, de fattiga herdarna på ängeln. De får höra allt. De ser och bävar inför Guds härligheten. Men hur reagerar de herdarna? När herdarna har nu fått uppleva Guds härlighet och fått budskapet om barnet som kommer att förändra hela världen, så säger de till varandra: "Låt oss gå direkt till Betlehem och se detta som har hänt, som Herren hade låtit dem veta." Det svarar genast på Guds kallelse och springa iväg
till stallet för att se vad Gud har gjort. Där finns det Maria och Josef och deras nyfödda barnet liggande i en krubba. Och fyllda av hopp lämnar de sina får där och skyndar till platsen att se och tillbe frälsaren. Idag på juldagen är det tillbedjan till det nyfödda barnet som är det viktigaste för oss att göra. Det ska inte vänta en sekund. För barnet är kärnan till det som julen handlar om. Frälsning för hela folket har kommit. Det är bara genom tillbedjan till honom att vi kan inse vem han är. En gåva från Gud som inte tas för givet, utan ska alltid vårdas till varje pris. Mitt i alla tragedier, nöd, förtvivlan, depression, skilsmässor som plågar oss, finns det ett hopp i Kristus, Guds son, som är för oss född. Idag kommer Gud till oss att förstärka oss som individer, till att bli hans instrument för fred i denna värld, att förmedla hopp åt de hopplösa. Gud vill att vi ska agera genast så som hedarna gjorde och agera på den kallelsen att sprida hans budskap om kärlek, rättvisa och helande åt alla som under denna coronatid är sjuka. De sjukpersonalen som sysslar med att hjälpa de sjuka i sjukhusen. De är ju bara människor också. De har barn också. De som upplever oro. De som är ensamma. De som upplever sorg, saknad och osäkerhet på när de här restriktionerna kommer att upphöra. De som har förlorat sitt jobb och har en ekonomisk bekymmer. Mycket, mycket mera. Det finns de som kämpar för sin rättvisa och rättigheter och behöver helande, kroppsligt, andligt. Att vi ska delta i de behövandes liv och alla som lider nöd. Låt oss till Guds ära idag dela denna glada nyhet som gör skillnad i världen med varandra. Även i den mörka skogen av korona ska Gud inte överge oss. Han lovade ju att vara med oss. För det är ofta under sådana tider då det är svårt att han kommer till oss med hans helande hand, tröst och hopp. Välkommen Jesus till oss att ge oss det hoppet. Amen. God jul och gott nytt år.
Låt oss be. Gud, vår Fader, tack för Jesus och den frälsning han oss ger. Vi ber dig om allt vad vi av hjärtat önskar. Om allt vad vi behöver dag från dag. Vi ber om bröd på bordet, om en god hälsa. Vi ber om en trygg värld, ett beboeligt hem för varje människa. Vi ber om tillgivenhet och trohet från våra medmänniskor. Om kärlek från dem vi har kära. Vi ber om fred på jorden. Vi lämnar allting i dina händer. Du som är livets källa och ljuset för oss. Amen. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, dina makten och äran i evighet. Amen. Så tar vi emot Herrens välsignelse på juldagen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och var er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.